Ser jag för jävligt ut, men det gör ingenting. Men den skulle jag... Gud, nu gick alla ögonskuggorna åt helvete. Det var verkligen inte nice. Inte nice för 5 öre. Nej, nej. Hej mina små jättedarlings. Mina... Välkomna tillbaka och mitt skitskabbiga hår. Men ja, det ser ut som en isglass just för tillfället. Typ sådana någon lite halvdassig glass. Men skit i det mina darlings, för idag ska vi ta och rensa mitt smink. Nej, ingen var exalterad, nej. Så det ska vi ta och göra idag mina darlings. Och ja, som ni har kanske sett i en annan vloggy har jag fått upp min grönskärm, så jag ska kunna spela in lite grönskärmsvideos också. Typ testa spel från Instagram, reklam och sånt, för det var ju omtyckt sist jag gjorde det. Vi ska ta och rensa och även organisera mitt smink idag, tänkte jag. Men först och främst så ska vi ta och öppna alla lådor här. För jag har en där jag har ögonpennor, läppstift och sånt skit i. En där jag har basiska produkter. En med paletter. Paletterna. Och en med börste, men börstarna behöver jag ju inte ha. Ja, så vi ska ta och börja här borta. Först och främst plocka undan allting här på bordet. På mitt sminkbord, min studio, min allting. Min allting. Så vi ska plocka undan allting här så vi får lite plats. För jag ska även organisera om här sen. För jag har köpt från Ikea en brickhållare som jag ska ha min hudvård på. Jag har säkert sett den vloggen också. Och har ni inte det så klicka någonstans ifall jag tänker på det. Jag måste bara tänka på det för att det är skitkast att göra reklam för sina videos. Men det kommer aldrig upp någon länk till dem så att man kan titta på dem faktiskt. Men i vilket fall som helst, det är ett framtida problem till mig själv. Nu ska vi ta och plocka undan lite här då. Eller ja, inte så mycket att plocka undan egentligen. Vi ska ändra om platser och sånt lite shit här. Vet ni vad, jag tror bara det här blir att organisera mitt smink, eller mitt sminkbord. Så stänga dem, för de ska vara med i en annan video. Det kan ju förstå så i dem ju, för att det är till en video det också. Det måste jag veta vad det är, för annars så blir det kaos. Och så, nu ska vi ta och plocka undan här. Och jag har ju ändå varit lite smart, så jag kan flytta allting utan att det liksom blir kaos på riktigt direkt. Liksom. För allting står ju på brickor här som ni kan se. Så det är ju, var ju rätt så smart av mig att jag tänkte på det när jag skulle inreda här liksom. Men nu började det bli kaos med allting här, så att vi ska ta och flytta allting. Börjar med mina börster. Vi sätter dem där så. Nu ska vi ta och flytta upp dem. Nej, gör vi inte alls det. Nu så. Ska vi bara hämta en trasa? Så, trasa och fönsterputs hämtad. Ska vi bara ta och flytta den också? För den ska torkas av för oss. Var det därför jag skulle ha trasan med? För jag har ju liksom skitmycket plats här som jag inte använder optimalt. För ibland kan det vara liksom bra att ha mycket plats typ här. Jag har även funderat på att flytta lite mikrofon och sånt. Om det går. Åh! Nu gick det. För mig. Jag ska ha en annan sån här jävla liten äcklig bänk så småningom. Den som allt det här står på, för att ja. Det finns nya på Ikea, så ska jag köpa en sån nästa månad. Det blir ingen sån denna månad, för jag behövde ett nytt batteri till den jävla bilen. För den måste man ju ha typ alltid. Och det kostar 800 spänn. Så var mina pengar slut. Här är min, mitt brickstativ jag köpte på Ikea. Som jag ska organisera min hudvård på framförallt. För det kan vara bra att organisera den lite, för just nu står allting bara på en jävla bricka och man har ingen översikt för 5 öre. Och visst, den brickan är jättebra. Det är den, den är faktiskt sjukt bra, men den fyller inte sin funktion längre. Och jag har haft dem sen jag började med YouTube, eller ja, sen jag började sminka mig, så att jag tyckte att jag hade så pass mycket miljöpoäng att jag kunde köpa någonting nytt för en gångs skull. Så att ju mindre man kan konsumera, desto bättre är det ju. Och jag tycker att det finns inget bättre sätt att minska vårt carbon print liksom allting, än att faktiskt återbruka saker, typ som de här träbrickorna från saluhallen. Jag tänkte att just då när jag skulle börja sminka mig och liksom
ha mitt smink överallt och jag hade så liten plats, så var det bara mycket lättare att ha det på den brickan liksom. Så slapp jag köpa något nytt, för nya saker kostar pengar och det är inte alltid man har det. Så nu ska vi ta och bygga ihop den här lilla brickstativet. Jag tyckte faktiskt att de var jävligt fancy. Det här kan ju inte vara så jävla svårt heller, tycker jag. Jag brukar inte vara så händig med sånt här liksom. Men idag kanske vi kan vara det. Ja, nu är det dags att bygga ihop denna. Så vi gör en liten speedy. Så någonting, då var den ihop. Yes indeed. Och då ska allting på där. Upp på den. Så det är väl helt enkelt bara att börja då. Men först måste vi tömma minneskortet. I'm back, bitches. Jag har inte varit borta så länge för er, men jag har varit borta nu i cirka 20 min. Jag har tömt minneskortet och lite sånt, så det behövs ju tyvärr göras ibland. Men jag har satt dit den där den ska vara, tror jag. Den får stå här. Jag vet dock inte om jag ska ha... Åh, gud, nu gick alla ögonskuggorna åt helvete. Nej, de klarar sig. Fan, vad bra. Inte så. Typ där kanske. Och så den. Nej. Gör vi. Får vara där. Blir jättebra säkert. Nu har vi allt det skitet här. Gör vi så. Så kan ni se. Oj. Kan ni se lite bättre vad jag gör. Men vi ska ha in allt mitt skit här nu. Så jag får göra typ stora flaskor på en hylla, för att, alltså de största flaskorna får stå här uppe så. För de går ju inte in där nere, tyvärr. Pågrejerna kan stå längst in, för det använder jag minst. Så någonting kanske. Kan de stå där under? Ja, det kan de. Fan vad gött. Kan mina toners stå på den lilla hyllan där under? Jag har ju inte så många längre av någon anledning. Jag hade mycket, många fler innan. Var fan är de? Kom vi på att de är den här lilla necessären. Så någonting. Kan vi liksom gå över till krämer? Wow. Hårolja ska stå på den hyllan där uppe. Stylingprodukter där, så. Och så lite så här beauty balm. En till ögonbortssminkskit. Man bara, ursäkta, kan du prata svenska? Vet ni vad, jag tror faktiskt att jag lägger dem ner, för de kommer ändå aldrig stå upp, för de kommer trilla runt överallt liksom. Lite ansiktsmask där nere, så wow, fancy pansy. Wow, nu ser det lite löket ut så här på video, men wow vad snyggt det blev när man hade det så, alltså. Tänk bara att ha upp, fast den är också jävligt snygg alltså. Men den skulle jag... Det är faktiskt jävligt bra, alltså. Jag måste säga att det blir jävligt bra att ha det så. Jag är... Nästa gång det är lönedags så får det bli en till sån här att ha bredvid. För de är 50-50, det här bordet är 100 långt, tror jag. Kan det vara det? Jo, det kan det vara. Jo, det är det nog. Jag vet inte. Skit i det. Nu ska vi ta och fortsätta här. Nu har jag ju mitt smink där i, som ska vara... Alltså, det är ju mitt daglig smink och sånt ju. Men jag har ju resten av min kollektion där borta på den hyllan liksom. Så vi ska ta och gå bort där sen. Nu ska vi ta och försöka göra V här liksom så. Jag har ju liksom mycket skit och sånt som bara står lite. Typ den här har jag med mig varje gång jag åker iväg någonstans. Så jag packar mitt smink i den. Så den får ju vara lättillgänglig. Oroa inte, det är fake Kylie. Jag är inte rik. Så någonting, nu ska jag... De ska stå här borta, tänkte jag. Så någonting. Skitfult, jag vet, men... Reuse, not recycle. Alltid bra att upcycla saker du har hemma. Typ, fan, vad ska man den här jävla skålen till? Men du kanske kan ha den till något annat, liksom. Typ som här har jag ett helt vanligt ljusskit från Ikea. Och den har jag mina småkrämer i som inte kan stå för sig själv. Till exempel... Yes. Det här var den minsta lilla insekten jag har sett från Ikea någon gång i hela mitt liv. Alltså det var skitsvårt att sätta ihop den där lilla brickhållaren. Det var verkligen inte nice. Inte nice för 5 öre. Nej. Nu står de där. Står bra där. Jag hade där i dem. Där är det. Då får soppåsgrejen, eller sopkrukan, stå där uppe. Okej, det där var, alltså det är inte det snyggaste än så länge, men det är praktiskt. Det är miljövänligt. Och hela den biten. Så det är ju bra. Och så står den lite på grodden där. Skitsnyggt. Så, genau.
Bästa idén kommer jag på nu precis. Bort med allt det här skitet. Och så får ni flytta er lite närmare, darlings. Så. Just nu har jag det så här glas. Det är inte så snyggt. Men för er som har sett den videon där jag packar upp ett mystiskt paket, så var det med en sån här liten plastgrej. Ska vi se om det här går som jag vill. Ja, det vill det också. Skitgött. Det där var riktigt, riktigt, riktigt bra gjort av mig. Mau. Vad vill lilla Mau? Ingenting. Efter att ha hört på hans lilla skreekly skreek skreek. Ja, så får vi väl ta och fortsätta här då. Nu är det ju så här att jag har den här feta jävla brickan kvar nu, som jag inte vet vad jag ska göra med. Och jag funderar på att jag kanske skulle haft den liksom så här typ. Alltså att man sätter över alla parfymer här på så lite. Så yeah yeah. Wow wow. Ja så yeah yeah. Wow fucking wow. Och så liksom haft den så i mitten. För att den här vill jag gärna ha till typ så här ett barbord någon gång. Ni vet, så lite vuxet och bra, så man kan ha så här whiskyflaskor och sånt ovanpå. Och lite glas och lite underlägg och sånt. Bögigt skit. Det kan nog vara så. Hur ser det ut om man står sånt och tittar då? Det ser för jävligt ut, men det gör ingenting. Jag tänker göra så här att ni får vara här. Och så hämtar jag en låda. Så, i den här lådan ska det då vara basprodukter som foundation, puder, primers. Men det här är ingen primer, för det här är en fuktkräm. Så den, jag mitt OCD måste ha den på fuktkrämsavdelningen. Så allting som har med liksom själva basen, ansiktet att göra liksom, allting som är hudfärgat helt enkelt ska i den här lådan liksom. Och det här är för att jag ska rensa mitt smink senare i en video. Så idag ska vi bara organisera liksom allting som är här i, så att allting hamnar i rätt. Så när jag ska göra den videon så är det bara att ta fram en låda liksom, plocka ur den det jag ska, inte ska ha och ska ha liksom och sånt. Och så slänga det som ska slängas. Highlighters kan också få lov att gå här i när det är så här singelskuggor liksom. Singelskit kan gå i den lådan. Setting spray, translucent puder. Det här är en contourpalett, så den kan inte gå med där i, för jag har paletterna på ett annat ställe. Lös highlighters får jag också gå. De ska inte gå där i, nej. Varför ska de inte det? Nej, just det, för de ska gå i den här med ögonskuggor och sånt i. Contourstick får också gå i baslådan. Så, så fint blev det där i. Wow. Fancy shit. Det här är faktiskt ett av de bästa sminkförvaringssystemen jag har kommit på än så länge, för att man kan packa det med sig lätt liksom. Riskerar inte att köpa för mycket produkter, för du kan bara köpa så mycket produkter som får plats i de här lådorna liksom. Nu ska vi se, här har vi då paletter, lösskuggor och lite så här lös highlighters och sånt. Varför jag nu har valt att organisera det så, men det får fortsätta vara så, för att jag vet inte varför jag har gjort så. Men det är väl för att inte allting fick plats någonstans väl, vad vet jag. Nu ska vi ta och gå in här och sortera ner paletter. Då var den här lådan klar, och jag har inga fler paletter som ska ner i den än så länge. I den här har vi läppstifter och lite linser, lösögonfransar. Lite allt möjligt faktiskt. Mest lösögonfransar, mest läppstift. Jag menar, det här läppstiftet är ju riktigt wow. Men jag använder inte läppstiftet till Lisa som använder läppstift. Så att det här är hennes avdelning, så vi bara lägger ner det lite här i. Lite så, lite snabbt och lite snyggt och lite lätt i med Kylies läppstift. De är fake tyvärr, men de funkar lika bra för det. Massa gamla kajaler och skit och mög. Det här måste gå igenom och rensas en dag. Den här kan vi slänga. Den är så torkad och skit, så det är inte sant. Den är till dessutom slit. Alla mascaror och sånt också, och pennor och mög och fan och hans mormor. Så, och så stänger vi den. Så var det organiserat och färdigt. Och de här ska ner i den andra lådan där borta. Så då. Då var det typ färdigt här ju. Jag vet inte om det blev så mycket bättre, men någon skillnad blev det säkert. Om inte så känns det i alla fall mindre rörigt här. Nu så ska vi ta och... Oh no! Jag glömde mina ögonskuggisar. Oh nej.
Den här Big Mama-paletten får fan vara framme alltid. Det var liksom det som var meningen när jag skaffade så här liksom. Att det som är för stort kan jag ha i locket där. Och sen har jag mina produkter som jag använder varje dag. Eller mycket av just för tillfället. Där i, men allting bara samlas liksom där i till slut. Så man får liksom rensa där ibland. Och liksom stoppa tillbaks det i sina rätta. Så. Men vi kan ju liksom byta vinkel så ni kan beundra min väldigt vackra vägg här nu. Och så har man liksom sin smink där i, sina hudvårdsgrejer och sånt skit där. Jag har mina fön och det där under hängande så det ska vara lättillgängligt liksom. Och hårprodukter liksom allting och så har jag mina borstar där och Vill man bara, yay. Jag har ju den här av en anledning, det är för att jag ska kunna ha lite förvaring under också. Och det har jag ju. Men det är så lätt att man bara skjuter in allt skit här under. Och sen så blir det bara en jävla röra här med. Så jag tänkte att jag ska köpa, den heter Alex. Den ser exakt ut som den här gör, fast den har två små lådor istället. Och den vill jag ha, den är fin. Den finns dock bara i vit. Men det gör ju ingenting för den här typ bajsgrå. Men det kommer så småningom. Det här är liksom del 1 av 75 när det kommer till mitt sminkskit. Och där borta så har vi ju min resterande kollektion. Lite sådär piratigt och bra med allting så. Men jag tror faktiskt att det hade blivit bra att ha en till där liksom. Med mitt smink på som jag använder varje dag. Det blir lättillgängligt, det blir lätt att hålla rent. Det blir liksom mindre klumpigt eller vad man ska säga. Frågan är då bara vad jag ska ha den här till. Jag har jättesvårt att göra mig av med grejer liksom. Det bara tar emot liksom. Ja mina darlings, det var allt för denna videon. Det var inte så mycket organiserande. Men ni ska få en liten sån wowig glorified, jag har varit duktig men egentligen inte montage. Och så ja, så ses vi igen i nästa video. Tills dess så glöm inte bort att man får vara som man är när man inte blir som man skulle. Och så får vi klicka på alla knappar nedanför, så som gilla, prenumerera och gilla klockan. Yes indeed. Men gå inte än för nu kommer montaget.